Hallå allihopa och välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt av Football Manager, och det är dags att köra match mot Häcken. Full omgång tror jag det är faktiskt att det är. 2, 4, 6, 8, 16 är full omgång. Djurgården tar emot, eller Helsingborg tar emot Djurgården borta. Så Djurgårdens bortamatch då. Och jag har hemmamatch mot Häcken, så att, vi kör igång. Ska vi se om vi kan hitta på. Det har varit lite landskamp och sådana saker, så att okej. Okay. Jag undrar vad fasen, hur kan han vara färdigspelade? Helsingborg 0-1, Djurgården leder, men det är inte matchen till slut där än. Och sen har jag min match. Min match börjar 16:30. Jag tror alla börjar 15:00, och så var därför jag varit så här, fan, klicka på auto. Men ja, okej. Det är lugnt. Malmö är klara i alla fall. Ser ut som. Ja, taktikmöte. Nu är det dags för allsvensk match. Vi ska göra lite byten, tänkte jag. Telela ska komma in och Telela ska vara där. Men däremot ska, om han är tillgänglig, det är han. Nu är det dags för Ljungdahl och jag komma in igen, tror jag här. Navarro får lämna lite. Ljungdahl är lång och han är bra på att nicka. Vi behöver få lite mer trygghet, lite se göra lite annorlunda varianter, se vad vi kan hitta på. För att vi har inte riktigt varit täta där bak. Ljungdahl har kört lite landskamper också, så att ska vi se här. Vad tränar du fortfarande? Ja, löpstakt, mittfältare, understöd. Och det är det du gör, va? Lösa mitt understöd. Ja, du tränar den rollen. Det tar ett tag för honom att komma in i den rollen, som sagt. Va? Det kommer bli bättre. Ju mer han spelar där, och desto mer han tränar. Nu är de ute efter honom, va? Som tur är så har jag pengar, så att jag behöver inte sälja. Däremot är Santoya lite irriterad för att jag har snackat lite för hårt, tycker han. Mellan matcherna. Jag tycker att spelar man inte bättre så är det så. Så, ska vi gå till match. Det här blir ju en tuff match då. Häcken, som sagt, var inget dåligt lag heller. Så att, vi ska se vad vi hittar på här. Vi ska bara ställa ordningen alltihopa. Villarreal står i mål. Låter som ett fotbollslag. Shakur Omar. Magnus Fagerberg kommer jag ihåg. Jag för mig att han är ganska bra. Peka på. Vi är bra. Fortsätt så. Du. Nu är det några timmar sedan jag spelar. Så nu är det lite så här. Ja. Kollat på hockey, sen har jag suttit och kollat på new gen-spelare från Sydamerika. Hittat en hel del bra brasilianare och lite andra. Men ingen är intresserad av att komma, eftersom att de är så unga ålder. Och sen så, ja, har de precis skrivit på ny kontrakt, så att de vill vänta lite då. Men det är helt okej för min del. Så. Omar har gjort 12 mål, 31 år och 16 i fart. Det är rätt sjukt, en 31-åring som har 14 acceleration, 16 i fart. Alltså det där är en riktigt, riktigt bra anfallare. Riktigt, riktigt bra. Så har de Sydney där också på släpande. Ja, den där får vi passa oss för, tror jag, Omar. Jag tror att han kan, hur lång är han? 1,86, bra spänst, bra huvudspel. Alltså det här är en allround-spelare. För att få vara 31 år gammal så är han fan en av de bästa. En av de bästa jag sett faktiskt på länge. Det var ju lite surt då, men ja, vi får göra vad vi kan. Vi hoppas på att vi
att vi kan göra bra. Så frågan är om vi ska täcka någon då. Ska vi täcka han, täcka kanske honom då. Ja, jag tar inte tätmarkeringar på honom för att jag vill gärna att han ska vara lite rörlig. Ja, nu är det match då. Gick bra förra matchen vi körde. Får vi se hur den här matchen kan ge dem. Där, Rocco. Nice. Bra gjort. Rocco. Ah! Lela ligger ju högt uppe som att han är libero back där. Vi bromsar upp dem lite, det är bra. Den borde vi ta, snyggt. Vi borde kunna göra bättre än det där tycker jag. Jag är tillbaka bollen direkt, men ja, vi... Det hände ingenting i alla fall, skönt det. Och vi vet ju att Djurgården leder med 1-0. Hoppas verkligen att Helsingborg kan göra något bra. De ligger på 9:e plats, så att jag hoppas verkligen att de kan kvittera i den matchen. Det hade varit så jäkla skönt. Djurgården har jag tur, de har fått två matcher i rad har motståndarlaget som de möter fått en utvisad, vilket har gjort att de har jättebra förutsättningar att vinna matcherna utöver sin egen kapacitet. Så att Jörnvik. Santoy. Nej, så att Djurgården har haft tur så sett. Att fått med sig två röda kort. Det har skapat lugn och trygghet i deras spel, såklart. Santoya! Rocco har ju bra skott också. Vad nära. Det är viktigt att vi fokuserar på vad vi kan göra den här matchen. Och att vi kan göra en bra match, det är absolut viktigaste. Vi måste göra bättre hörnen sådär om vi ska kunna göra mål, den saken säkert. Gult kort till Davids. Det är mindre bra. För att jag kan inte använda honom som det då. Då får jag använda honom som en spelskicklig försvarare. Samma roll understöd. Nu kan vi lugna ner tacklingarna. Så. Det känns intressant, Toya. Ja, jag vill sitta riktigt där, men där är jag snyggt där. Vilches tar bollen där nu, tack för det. Jörnvik tog bollen. Bra skott där. Långskott. Det har varit farligt ändå. Hörna för Motala, 18 minuter spelade i matchen. Skogmån, jättefin passning till Vilches. Vilches har bra. Jörnvik, nu är det farligt. Jörnvik! Bra skott. Återigen målvakt till Fredda. Pressa. Jörnvik. Han är ju grym, Jörnvik. Pelela. Santoya är offside inte. Stolpen. Det är ju så nära. Det var ingen offside. Det var väldigt nära 1-0 där.
Jag ska skälla lite på dem, men jag vill inte, alltså, skälla på dem för mycket. Uppmuntra lite. Som tar jag tycker att vi har varit alldeles för hård mot dem. Jag tycker inte det, men... Granvik. Santoya. Är det mål i offside? Det är offside. Ja, det var synd. Vi har tränat mycket också nu ska jag säga. Vi är mycket, mycket försvar, anfall, hörner, målvakt har tränats. För att förstärka lite mer. Och där kom Janvik. Vilken kanon han slår till igen. Janvik. 1-0. Och det är Vilche som står för en fantastisk inpassning för hörnan. Och mottar ledningen hemma på Idrottsparken. Och Skogmoen till Vilche. Vilche till Janvik som placerar bollen fint i stolpen. Skönt. 1-0, det behövde vi. Fin brytning där, Karblad. Karblad 2-0! 2-0 för Motala. Björn Karblad, härligt. Karblad gör inte så jäkla många mål, så det var skönt att han fick göra mål för en gångs skull. Det var fin brytning där och stenhårt skott upp i nättaket där. Björn Karblad. Ja, han är värd på 250 miljoner. Så att, ja. Jag behöver inte sälja honom då, men det vill jag inte göra heller. Han är riktigt bra. Jag kommer behålla Björn Karblad så långt det bara går. Som sagt, vad vill man bli bäst, då kan man inte sälja sina bästa spelare. Karblad är en jättebra defensiv mittfältare. Åh, det var nära 3-0 där. Oj. Tycker jag ändå vi har gjort det bra. 1,18 XG, vi har två mål så det är riktigt bra. De har haft ett skott totalt sett och jag har haft 11. Jag har haft 7 skott på mål. Bra lyckade passningar, bra bollinnehav så vi leder välförtjänt. Den saken är säker. Det är 2-0 i halvlek och det är halvtid. Och vi ska bara försöka få dem att bli glada, positiva för vi har... Jag är nöjd. Jag är nöjd med 2-0. Jag har varit bra defensivt, jag har ingenting att klaga på det heller. Vilches. Santoya är bra på nicka, han får inte ta på bollen där. Inkast som Motala, kan vi skapa någonting här då? Eller kommer det bli ett långt inkast som tar bort? Eller kommer det bli ingenting av oss som sagt? Okej. Ja, lite tråkigt. Jag ska försöka få fixa det där också sen till nästa säsong. Något bra inkastvariant så vi kan försöka... Ja, vi kan försöka få ordning på oss. Frågan är... Det blir inga mål i någon annan match eftersom att de spelar ju en och en halv timme redan så att... Det kan ju vara så att det slutar 0-1 helt enkelt. Det vet jag inte, men det kan vara så att det slutar 1-1 också, eller 2-1, det vet man inte. 2-0. Det kan gå så fort. Slutminuterna. Och Santoya, han försökte men han stannade upp lite där.
Oh, han försökte det men han vågar inte riktigt. Men Det där var inte långt ifrån. Det här är vår 27:e match. Det är 3 matcher kvar efter det här. Det är oerhört tufft. Och där var det mål för Häcken. Skäller vi ut laget lite. Peres återigen 6,3. Peres är inte bra. Åh, vilken passning! Ja, nu gjorde jag mål. Vilket misstag av Häckenspelaren. Herregud, vilken passning. Rocco med långt inkast och ja, vad gör han? Bra Peres att sätta den där. Vi behövde det där. 3-1. Vi hyllar laget för att se. Kanske han blir lite gladare. Skogmoen, Santoya, Perblad, Vilches, nu kommer Jarnvik här. Jag trodde den skulle sitta, Mattis. Jag trodde den skulle smitta in den också. Vi ska göra lite byten. Vi ska göra lite byten. Vi ska ut med Skogmoen. In med Nilsson. Vi ska ut med Rojo, in med Garcia. Vi ska ut med Davids. In med Dieng. Och så ska vi byta spelarinstruktioner på honom till där han ska vara. Så. Det är 1, 2, 3. 2 byten till. Ljungdag 7,2. Riktigt bra. Det var första matchen tillbaka. Santoya. Vi kan byta ut Santoya. Och in med Tingsta. För jag vill gärna se honom lite mer action. Vilches kan gå ut också. In med Aung. Så. Jag tror det får bli allt faktiskt. Jag är match snart igen då. Nästa match är mot Wolfsburg, tror jag det är, i Champions League. Så att det är tufft. Rocco. Karblad. Hörna för mottagaren. Fin passning. Vilken variant. Vilken variant. Det där var läckert. Det där var klass. De där hörnorna vi har sett oftare. Vilken hörna. Kolla den här. Överhoppet där. Pär tillbaka. Nu var jag, för jag tror att jag fick tillbaka den där. Men kolla på den passningen där. Den var läcker. Den var läcker. 4-1 Motala.
Mycket bra. Jag tror att Rönning lyckas ta den här bollen. Tingstad. Vi har ju många spelare framåt. Det är där som är... Vi är ju aggressiva efter våra hörner. Eller efter det jag sa nu. Garcia! Han försökte där igen. Frågan är väl liksom... Hur går det i Djurgårdsmatchen när vi... Det är straff! Det är straff! Jan Wijk joggar fram till straffpunkten. Jan Wijk mot målvakten. Villarreal mot Jan Wijk. Ah, sätter upp i krysset igen. Alltså Jan Wijk, vilka straffar han gör. Magnus Jan Wijk. Villarreal har inte en möjlighet där. En superstraff av... Han går liksom... Målvakten går rätt håll men når ändå inte. Fantastiskt, fantastiskt. 5-1. Och jag ska hylla laget faktiskt. Jag tycker det där. Kan vi få in 6-1 också? Uff, det hade varit jäkligt bra att få in 6-1. Men 4 plusmål den här matchen är jättebra. Åh, vilken passning. Nästan gick fram till Jarnvik. 5-1 vinst bort, hemma mot BK Häcken. Fantastiskt. Skitbra match. Det var väldigt bra. Nu är det frågan, hur gick det i Djurgårdsmatchen? Hur gick det i Djurgårdsmatchen? Det är frågan. Ser ut som att Djurgården vann faktiskt. Djurgården vinner med 1-0. Men vi är 8 mål bakom. 8 mål bakom med 3 matcher kvar att spela. Det här är... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså. Vi är 16 poäng före Malmö FF. 20 mer mål gjorda än Malmö FF. Men Djurgården alltså. Vilken raketsäsong de gör. Det är helt sjukt. Det är svårt för mig att kunna göra så mycket bättre liksom. Jag gör det jättebra men alltså ja. Ja. Ja, 3 dagar kvar mot match för mot i Champions League då. Men detta är faktiskt allt för idag. Klockan är mycket, klockan är strax innan 11 här nu och jag tänkte faktiskt stänga av. Det har varit en lång dag för mig. Jag har haft en hel del streams. Men det var roligt. Det har varit en bra dag. Jag kommer inte ihåg om jag har för jag har inte förlorat idag faktiskt. Jag har vunnit alla mina matcher jag gjort. Det har blivit Halmstad, Göteborg, Köpenhamn och Häcken idag. Så imorgon siktar jag på att köra klart Allsvenskan i alla fall. Imorgon
kommer allsvenskan bli klar. Vi möter Sirius borta, Djurgården borta och där kan Marta, kan säsongen avgöras. En förlust där och vi är borta troligtvis om vi vinner i Sirius-häcken. Djurgården, jag tror att det blir svårt för dem. Alltså det blir svårt för mig att kunna förlora, alltså kunna vinna om jag förlorar mot Sirius till exempel. Eller Djurgården. Djurgården är chans att ta 3 poäng eller spela lika åtminstone. Men ja. Jag måste gå för vinst. Jag måste försöka, eftersom att de leder med så mycket poäng, så måste jag försöka gå för en vinst helt enkelt. Om det är lika inför den matchen, för sen är det bara en match kvar och där kan jag inte påverka resultatet mot Djurgården. Så att vinner vi båda två där, så måste jag vinna den matchen. Det är bara så, jag måste gå för en vinst helt enkelt. Jag kan inte gå för en lika, för då måste jag vara beroende på att de förlorar mot Göteborg sista matchen och jag måste vinna mot Mjällby. Så att jag kan inte vara beroende av den. Så att, det kommer bli så att jag kommer gå fullt fart framåt mot Djurgården om det är lika inför den matchen. Så att spännande. Men det blir det för en match imorgon då. Så får ni sova gott nu och ha det så bra. Så hoppas att ni tyckte det var en trevlig match här mot Häcken på hemmaplan. Vi ska kolla lite snabbt bara hur många åskådare var, för det såg ganska fullt ut tyckte jag. Jag tyckte det såg ganska fullt ut. 42 758 och det var den andra hemmamatchen. Så på 2 hemmamatcher då har vi fått ihop 20,95 miljoner. Vi har gått 131 miljoner plus den här säsongen. Vi har 500 miljoner i klubben, vi räknas som rik. Vi har 500 miljoner i klubben. Vi har skulder också kan jag säga. Vi har nettoskuld på 271 miljoner. Men vi har också lån och skit. Så att det, förhoppningsvis med lite Champions League-spel och ligaspel så kommer vi betala av i alla fall. Jag ska tippa på i alla fall ett banklån. Det jag skulle vilja betala båda två faktiskt på en gång. De två skulle jag vilja betala av. De här är ju mycket. Det är ju 480 där kvar. Men de här två, det är 200 miljoner. Jag skulle kunna sälja Kärblad eller någon, få in 200 miljoner om jag kunde betala av de här två, så har jag gjort det, men det går inte. I vilket fall som helst, det är dags för mig att sova. Så tack så mycket för att ni kollade. Tumme upp klippet om ni gillar det här. Och ja, det är bara att följa, så ses snart igen. Ha det gött allihopa. Hej då!